Så, nu har jag stagat fast det här maströret med antennen, sändarantennen till Järvasändaren 91,1 MHz. Enkel dipol, den pekar mot Bromma radartorn. Och det här, ska vi se, den här lilla luckan är när man kliver ner, där man kliver ner till ventilationsrummet där sändaranläggningen står. Jag befinner mig uppe på taket på Degerbyggen i Rinkeby centrum, Gagarin här. Det är strålande fredag, den 9 februari år 2018 är det. Egentligen att jag är här, det var några killar här och elkillar och fixa till våran koaxkabel så att den fick en, gjorde en öppning där så att den går ut snyggt ut från ventilationsrummet. Och sen drog de om elkablarna. Så här ser det ut på det här taket. Från det här taket. Kista centrum. Kista Science Tower där borta. Telenors anläggning för mobiltelefoni. Det är ganska muligt idag. Snön ligger kvar. Det är 4-5 grader. Nu ska vi se, nu är jag väl klar här. Nu ska jag gå tillbaka. En sista vy på antennen. När det blåser så brukar ju den vrida på sig. Nu har jag dragit åt skruvarna ordentligt. Och vajrarna borde väl hålla åtminstone något år innan man måste dra om dem igen. Antennen av rostfritt stål. Ska vi se, det är den här Elenos-antennen. Den väger ganska... Hur mycket kan den väga? 10-15 kilo? Tror jag. Jag hopp. Nu börjar jag frysa av handen som håller i kameran. Okej. Klart slut, inspelat cirka klockan 11 den fredagen den, vad sa jag? 9 februari år 2018.